Vännernas sorgfyllda farväl till älskade Arne Hegerfors. Den 27 februari begravdes Arne Hegerfors i Engelbrektskyrkan på Östermalm i Stockholm. Det var en tung men fin dag när familj och vänner fick ta ett sista farväl av den prisbelönta och folkkäre sportjournalisten Arne Hegerfors. Arne blev 81 år gammal och lämnar efter sig frun Kerstin och barnen Björn, Anna och Susanna. En fantastisk människa. Arne Hegerfors var sportkommentatorn med den trygga rösten och med de snabbaste och snärtigaste kommentarerna. Hans insatser hyllades framför tv-sofforna i hela landet, men han tilldelades även Stora journalistpriset 1992 och Kristallens hederspris 2008. Han var hos SVT i hela 28 år, från 1969 till 1997. Därefter gick han över till Kanal Plus där han blev kvar tills den ack så välförtjänta pensionen 2012. Under sin karriär fann Arne vännen och kollegan Anders Ankan Parmström. Tillsammans blev Arne och Ankan radarparet som kom att leda fansen genom ishockeyn i omkring 30 år. Vänskapen sträckte sig långt utanför tv-studion och Ankan kom att bli gudfar till Arnes son. Efter Arnes bortgång minns Ankan sin vän med värme i en intervju med SVT. Arne var ju en jättegod vän, inte bara att vi jobbade ihop i 30 år utan vi hade en vardag ihop i ännu fler år, berättar Anders med ett leende och tårar som rinner ner för kinderna. Arne Hegerfors hade en tuff sista tid kantad av sjukdomar men somnade in fridfullt den 29 januari i sitt hem, omgiven av den närmaste familjen. Jag tror att det är skönt för honom att han är där han är nu. Han mådde inget bra på slutet. De sista 5 åren pratade vi ofta i telefon. Men de var alltid 3 personer, jag, Kerstin och Arne. Han hade inte riktigt koll på tid och rum då, men det gick ju bra. Jag hoppas verkligen han har det fint. En fantastisk människa, säger Ankan till Sportbladet. Vännerna minns Arne med värme. Under tisdagen var det så dags för Arne att färdas till sin sista vila. Vid Engelbrektskyrkan på Östermalm i Stockholm samlades familj, vänner och kollegor för att ta farväl. Det är så mycket kärlek och det har skrivits så mycket fint. Jag vill tacka för allt. Han lämnar ett sådant eftermäle, säger Arnes fru Kerstin Hegerfors till Sportbladet. Han var så härlig att vara med, han var lättsam, välkomnande och samtidigt så skicklig. Han blev som en lärare i programlederi när jag kom, säger Katarina Hultling som träffade Arne på TV-sporten 1985. På plats vid kyrkan syntes även bland andra journalisten Ulf Elving tillsammans med hustrun Karin, artisten Björn Skifs med sin Pernilla och Åsa Edlund Jönsson och Jane Björk från SVT-sporten. Sorgen var stor men kärleken för Arne var större, många vänner och kollegor samlades utanför kyrkan.